I den här uppgiften så ska jag lösa ekvationen. Jag ser att jag har två stycken rationella uttryck här, en på vardera sida. Och då fungerar korsvis multiplikation mycket bra. Så jag tar den gånger den och den gånger den. Och det jag får då det är sju parentes 4 minus x är lika med 3 gånger x. Sådär. Sedan så multiplicerar jag in 7 i parentesen. 7 gånger 4 är 28 minus 7 gånger x. 7x är lika med 3 stycken x. Sedan så ser jag var någonstans har jag det största xet och 3 är ju större än 7. Så Därför så lägger jag till 7x på båda sidor för att ta bort alla x här. Då får jag att 28 är lika med 3x plus 7x som är lika med 10x. Och sen delar jag med 10 på båda sidor. Då kommer de där två att ta ut varandra. Och jag får att x är lika med 28 delat med 10. Och det gör att x är lika med 2,8.